Så det här är en uppgift där en boll, en liten partikel i alla fall, rör sig ut efter ett spår här. Den har en viss hastighet och det står det givet är att massan är 0,1 kilo och hastigheten är 10 meter per sekund, ganska snabbt. När den passerar den här, precis den här positionen. Så den har en hastighet hitåt. När den kommer förbi 30 grader. Det är också givet att glidfriktionen är, koefficienten är 0,2. Sökt är F-tot, totala kraften på partikeln från spåret. Och vad är decelerationen? Så decelerationen menar man ofta hur mycket ändras hastigheten i vinkelled. För det här är hastigheten i vinkelled. Det är ingen annan hastighet i det problemet, så vi kan ju lika väl bara kalla den V. Men det måste också vara en acceleration i R, så det här är inte den enda komponenten av accelerationen. Börja alltid med frilägga, förstås. Men en fråga som många hade är, måste jag frilägga det här som en stel kropp? Alltså måste jag prata om, vad är kraften härifrån? Vad är kraften härifrån på partikeln från spåret? Men det står ju uttryckligen partikel. En effekt så är det ändå bara att det här betraktar vi som en partikel som har någon slags totalkraft utefter de här två ledderna. Det är som en friläggning. Frilägg partikel. Partikel. Så kommer den bara se ut så här. Att här är partikeln. Jag antar att det är normalkraft. Som vi kallar N. Jag vet att det är en mg. Sen vet jag att det är en kraft ut med spåret. Så kan rita den ditåt. För jag antar att den är motriktad rörelsen. Nu vet inte jag vilket håll normalkraften pekar åt. Men här kommer, det här gör jag för att jämföra med uppgiften som vi hade om backen. Så jämför uppgiften jag hade om en liten backe. Där det rörde sig någonting här. Och när den kom längst upp sa vi. Så var frågan, vilken hastighet lättar det? Och vi fick att det lättar vid hastigheten G rå. Så är du inte med på det, så gå tillbaka och titta på den uppgiften. Och det vi får här nu då, i den här uppgiften, är att summa FR lika med MAR. Och vi väljer, det är ofta praktiskt att välja positivt eftersom vår enhetsbasvektor här är, den är ju riktad utåt. Så eftersom basvektorn är riktad utåt så väljer vi att välja det här plus utåt, men det är ett val. Vi kan också göra det tvärtom. Så det vi får här då är att vi får plus n, vi får minus mg komposant, och då ser vi att komposanten här blir den här komposanten här blir, om vi tänker efter lite, mg cos theta, där theta var 30 grader i det här fallet, men vi kan skriva ner det allmänt. Och det ska vara lika med m ar. Och vi har ju vår formel. AR är alltid lika med R prick prick minus R täta prick kvadrat. Men i den här uppgiften så var det cirkelrörelse. Så vi har inget värde på R prick prick. Det vill säga hur mycket funktionen R av t ändras med tiden. Det är 0. Vi vet ju samtidigt att V täta, vilket är vår enda hastighet i det problemet, är R täta prick. Det vill säga täta prick är V genom R. Och som sagt så kallar vi det här, vi kallar den bara V. Så då får vi, som vi ofta får det, i cirkelrörelse så får vi aldrig någon sån här term. Så det blir, man kan i princip alltid skriva om det som V genom R i kvadrat gånger R. Vilket bara är minus V kvadrat genom R. Så då vi har alltså att N lika med MG cos theta, bryter ut M-et. Och så får vi minus V kvadrat genom R. Och i det här fallet så var R-radien kallas rå i den här uppgiften. Så det här är formeln för vår normalkraft. Och för att jämföra med det här, här borta då. Här så hade vi en särskild hastighet när det lättade. V lätta. Så V lätta var roten ur G rå. Och vi ser att vi kan få tillbaka det att
Det var alltså längst upp. Så då hade vi theta lika med 0, så det är cos theta lika med 1 om theta lika med 0. Så då ser vi att i det fallet så är n lika med m gånger g minus v kvadrat genom rå. Och när det ska lätta, det vill säga när det här ska vara lika med 0, så ser vi att v kvadrat ska vara lika med g gånger rå, vilket var det vi hade här borta. Så det här var en parentes. Det gällde alltså inte den här uppgiften, utan den här uppgiften så har vi någon vinkel. Det råkar vara 30 grader. Så vi stoppar in att n lika med 0,1 massa gånger. Och ska vi jämföra med boken så kan vi lika väl stoppa in en amerikansk g. Men det kommer inte att spela någon större roll. Det kommer 30 grader här. Och vi har 10 meter per sekund ganska snabbt. Och vi ser att eftersom det här är ganska snabbt så kommer den här termen att vinna över den här termen. Det vill säga svaret när jag slår in på min räkning kommer att bli negativt. Det betyder då att är riktad inåt. Så vi säger att för hög hastighet så trycker är det taket så att säga, som trycker mest. Så att resultanten här blir riktad ditåt. Men jag ser att trots att jag ritade den utåt. Men då talar mina ekvationer som vanligt om för mig att vilket håll den ska vara åt. Och den ska vara inåt. Sen för att avsluta uppgiften så behöver man räkna ut f-tot. Som enligt Pythagoras. Den har ju två komponenter, en där och en där. Den totala kraften från spåret på partikeln. Och den blir då enligt Pythagoras roten ur f friktion i kvadrat plus n i kvadrat. Och det här går nu ganska snabbt direkt ut eftersom vi vet friktionskoefficienten. Och vi vet att sambandet mellan friktionskraften och friktionskoefficienten och normalkraften är det här sambandet. Så nu kan vi räkna ut det. Sen kan vi ha en likadan uppdelning för summa f täta lika med ma täta. Men den tänkte jag inte göra här. Så det lämnar jag till tittaren att göra själv.